3-2 förlust. Du sätter sista målet, men så här känslan efteråt? Ja, jävligt surt framförallt. Liksom, jag hade gärna velat gå ut härifrån med vinst. Tycker vi är inte riktigt med från start. Tycker vi slänger mycket puck, vågar inte lira och sen dåligt boxplay, då vinner de matchen. Det är där de vinner matchen, så det är surt. Vad är det ni tar med er ändå ifrån den här matchen? Men jag tycker vi jobbar oss in i matchen bättre och bättre så länge det går, och tredje perioden tycker jag är bra för oss liksom, och hade lika gärna kunnat trilla den till där, så det är den vi tar med oss framförallt. Utvisningarna, det var de som gjorde plumpen i protokollet om man säger så. Det är tre insläppta mål i boxplay. Vad bör ni förbättra där? Ja, men man måste ha karaktär för att spela boxplay liksom. Det måste blocka skott och jobba som ett lag liksom. Inte okej att släppa 3-4, tycker jag. Nu är det 1-0 i matcher, men det är en helt ny match, knappt 24 timmar till nedsläpp. Vad snackar ni om nu inför den matchen? Nej, men släpp den här matchen och ta med det som var bra och ladda om batterierna till imorgon. Och vad ska ni göra för att segra i den matchen? Ja, var med från start som inte var idag, tycker jag. Det är det vi måste ta med oss. Jag ska lycka till. Tack så mycket.